Gör vi ett nytt försök med Gullarullan till södra Öland och testar Ellars gårdsbutik och fröken Frankenstein och se om vi har tur den här gången. Nu sitter jag här med min lilla gimbal. Så här liten är den. Och jag vill ju inget hellre än att få igång den. Men jag får alltså inte in det här lilla minneskortet som jag har skickat efter. Så här litet ser det ut. Och det ska in i det lilla hålet där. Och jag trycker in det enligt bilden. Så. Men det bara studsar ut. Så det innebär det att jag kan inte aktivera den. Och för mig är det så himla frustrerande. Jag bara, snälla, kan någon komma hit och hjälpa mig att få igång den här kameran. Jag har tittat på Our Third Homes lilla unboxing. Och för dem gick det så lätt. Det bara dutt, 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 dutt. Och så kunde de börja. Men jag har liksom inte den. Det verkar inte som att jag har den kunskapen riktigt. Eftersom jag inte får in minneskortet. Jag har lyckats koppla ihop kameran här med iPhonen. Så att den verkar aktiverad. Men eftersom inte minneskortet går in. Så får jag inte den att fungera. Suck. Så vi får nog vänta med en DJI Pocket 2 kamerafilm ett tag. Jag lägger tillbaka alltihopa nu och fortsätter filma med min iPhone tills jag får hjälp och kraft att orka ta tag i det här igen. Yeah. Let's go! So.
är det andra gången gilt här för Ellas gårdscafé. Får vi se om de har öppet idag. Nu har de hällt upp någon frozen yoghurt där. Det kanske jag ska ta. Titta. Så mysigt. Hej på er, välkomna. Vill ni handla nu eller senare? Nej, vi kan handla nu. Kan ni handla nu? Vill ni ha glass eller vill ni ha bullar? Hej. Kommentera glassen. Idag igen. Idag har vi har den här sorben i lemon, vi har yoghurt, vi har choklad, pistache och vanilj. Jag vill ha en choklad och min herre, jag tar en pistache. Jag vill fixa till er pistache. Alltså typ, jag tänkte myntas eller citron. Oh. Vad ska du ha för något? Mycket gott. Men jag vill allt. Jag vill lemonad och så vill jag våffla med italiensk glass på. Men det var på det. Ja, det får man säkert. Jag tänkte också att jag skulle göra med det. Jag ska bjuda dig. Då är det swish här. Mm. Jag skulle vilja ha någon lemonad också. Nej. Hej och välkommen till Ellas gårdscafé på Öland. Vad har du att erbjuda då idag? Och idag har vi underbart delikata torskabullar med jättehärlig glasyr. Vi har lavendelvåfflor med sylt eller nutella. Man kan välja på 2 hjärtan eller 4 hjärtan. Och sen så har vi underbara små biscottokakor till espressokaffe kanske. Och sen har vi ju massor med italiensk glass. Ta-da! Har du alla smakerna? Vi har, det är lite variation från gång till gång. Ja. Idag bjuder vi på en lemon, en yoghurt, en underbar choklad, pistage och vanilj. Njam, då vet vi. Har du te också eller är det bara kaffe? Vi har te här uppe, vanilj och chai-te. Än så länge, det kommer mer. Perfekt. Då får vi fundera nu då. Så just nu håller vi på. Jag vet. Ja, beställ du då. Ja. Får man göra en liten mix med våfflor och lite chokladglass? Ja, perfekt. Vi måste ju ha vattenskål för sorro. Det måste vi ha. Ja, det tror jag skulle passa honom alldeles utmärkt. Bästa Zorro. Han har redan checkat in lägen. Vad tar han sin flickvän då? Lilla damen vilar ut lite långt. Nu är det min tur att testa. Här är det Majas galleri. Ellas gårdscafé och Majas galleri. Ja, vad mysigt va? Kom. Ja, titta. Oj. Åh, oh, så skönt. Titta, här sitter de till beställningen är klar. Och så har de sina fantastiskt fina öländska fotografier. Som jag tror att båda, både herr och fru Herrensjö har tagit. Jag är inte helt säker om det här är blandat eller hur det är. Men de är väldigt duktiga, bägge två. Jättefina bilder från Öland på olika. De här är så härliga, jättehärliga färger. Åh, så fint. Här kan man sitta inne om det regnar. Har de gjort små foton här också. Titta vad fint.
Det var ju jättevackert. Och böcker och små muggar. De har slått på stort här, skrollen. Titta! Ska vi se? Här har vi limonen med lavendel. Och nu är det här nere. Tackar! Tack snälla! Hoppas det ska smaka. Ja, tack! Här har vi parkerat nu och ätit så underbar italiensk gelato il primo. Så nu åker vi vidare på äventyr här på mellersta södra. Men mellersta Öland är det väl snarare, eller vad säger du? Mellersta Öland håller vi oss idag. Gånger gilt för fröken Frankenstein. Som ni såg i förra filmen. Fast det var stängt då. Då tjuvkikade vi ju in lite här. Men nu får vi ju faktiskt gå in och se vad hon har att erbjuda här. Åh, vad härliga blå hjärtan. De tyckte jag om. En verkligen lustfylld trädgård. Det passar ju en chokladeria. ₽200 för hjärtan. Ska vi inte köpa ett sånt här blått hjärta till vår trädgård? Nej. Nej, det skulle vi inte, sa hon. Ett hjärta utanför vår dörr. Var det allt här till salen? Mm. Det stod en lapp där, ₽200 för de här hjärtarna. Mm. Jag vet inte om allt är till salen. Det är de nog. Mm, jag vet inte. Praliner och tårtor. Ska vi gå och kolla då?
får du gå först, grabbar. Jag vet inte om jag Hej, hej! Är vi i rätt ände, eller? Rätt ände, om vi vill kolla på choklad. Ja! Ska vi gå in med hunden? Det går bra i butiken, går det bra. Ja, tack så mycket. Små presentförpackningar här. Titta vad fina. Finns lite smakprover där. Nej. Inte här. Nej. Jättegott. Ingefära. Jag har ingefära, chili, lakrits och havssalt i det där. Är det du som är fröken Frankenstein? Ja, det är jag. Och då köper man i de här påsarna? Ja, eller allt går att köpa. Allt går att köpa här? Nej, allt som är choklad går att köpa. Jag förstår. Inte alltid trevligt. Nej, det är jag som leker lite bara. Så att det är lite allt som är choklad. Jättefina. Jag ville ha en hund i 18%. Nu det fick vi tips här av Ebba att tisdagar så öppnar hela byn här. Ja. Och man kan gå runt och göra alla möjliga saker. Tisdagskvällar då? Sommarkvällar i Gårdby. Sommarkvällar i Gårdby, så att vi kommer tillbaka. Tack snälla, ja, tack för titeln. Glöm inte att få med, har ni sett ut ett hjärta? Nej, det har vi inte varit. Nej. Du kanske har sett ut ett. Vi måste se ut ett hjärta nu. Ja. Vi gillar färger. Ja. Jag gillar färger. Jag älskar ju färger med. Vår husbil, den ser ut. Ja. Ebba. Du skulle se vår husbil då. Har ni mycket färg? Som den ser ut. Nu har vi köpt choklad från Ebba, fröken Frankenstein, och ett fint hjärta i betong som ska vara i vår trädgård. Som hennes mamma gjort som vi ska ha i trädgården, så vi blir så förälskade i det här fina hjärtat. Så ja, vi är så glada för det här besöket.